Ja, det var torsdag kväll och vi satt på en bar. Det var bara jag och min polare kvar. Men jag var pang för jag var arbetslös. Ringde ner till Satan själv som var generös. Han sa, om du fixar en slav till mig så kan du få pengar av mig. Så jag gav bort min bästa vän. Hade hoppats på mycket men jag fick bara 500 spänn. Ja, jag råkade sälja min bästa vän för 500 spänn till djävulen. Det var det sämsta beslut jag någonsin har gjort. Han betalade kontant för han hade inte kort. Så jag bad en bön till vår fader Gud som gav mig en rejäl utskällning och utegångsförbud. Jag ville inte ge mig men Gud sa det är för sent, det är bara att hälsa hem. Ja, jag råkade sälja min bästa vän för 500 spänn till djävulen. Det var det sämsta beslut jag någonsin har gjort. Han betalade kontant för han hade inte kort. Ska jag få han tillbaks? Orkar inte längre. Vänta, snart ska jag få han tillbaks. Men djävulen bjöd ner mig på en pokerkväll. Han sa, om du vinner, då kan jag vara snäll. Då ska du få din polare tillbaks. Men om du förlorar så får du också bli min slav. Korten kom upp på bordet, jag hade ett par i S. Vad fick jag se? Jag kunde inte tro det. Djävulen hade 666. Så nu sitter vi båda hos djävulen. Ja, jag sålde mig själv och min bästa vän. Han styr och han ställer över oss. Det är inte lätt att leva när fan själv är boss. Ja, jag råkade sälja min bästa vän för 500 spänn till djävulen. Det var det sämsta beslut jag någonsin har gjort. Han betalade kontant för han hade inte kort. Ja, jag råkade sälja min bästa vän för 500 spänn till djävulen. Det var det sämsta beslut jag någonsin har gjort. Han betalade kontant för han hade inte kort.